vilket intervall ligger medianålder? Och median, jag kan skriva här, median är lika med mittersta värdet. Sådär. Så 50% av alla mätvärden är lägre än medianen och 50% av alla mätvärden ligger ovan medianen. Så då får vi ta och räkna här. 5,3 plus 12. 12, 13, 14, 15, 16, 17. 17,3. Och så sen tar jag 17,3 plus 11. Nu blir det lite jobbigt här tycker jag i huvudet. 17,3% plus... vad hade vi? 11,2. Det blir 28,5%. Du har kommit dit. Och så sen lägger jag till 13,9. 28,5% plus 13,9. Då blir det 0,4 här. Procent. Och så sen så blir den här höjd ett steg. Så då blir det en 4 plus 8. 4 plus 8 det är 12. Och då har jag en etta kvar. Så 1 plus 1 det är 2. Plus 2 det blir 2 plus 2 det blir 4 va? Så. Så då har jag efter den här så har jag 42,4. Och sen om jag tar då 42,4. 4% och så lägger jag dit den här nästa som är 12,6%, så blir det större än 50%. Så i den här gruppen, i det här intervallet, alltså mellan 35 och 44, där ligger medianåldern. Så svar, medianåldern finns i intervallet 35 till 44 år. Sådär.